Högt uppe vid polcirkeln ligger vårt avlånga land med snart 10 miljoner uppfinningsrika, kaffedrickande och ganska välmående människor. Vi är bäst i världen på ishockey, bandy, musik och vi har Zlatan. Ett land med världskända företag och uppfinningar. Skiftnyckeln, Volvo, Ericsson, Spotify, AstraZeneca, Pacemaker och Alfred Nobel. Ett land med plogade vägar, trevliga butiker och restauranger, välklippta fotbollsplaner, säkerhetstestade lekparker och gott dricksvatten. Där de flesta har någonstans att bo, råd att köpa mat, kläder och kanske ett par snabba sneakers. Grunden till allt det här handlar om arbete. Och i Sverige har vi massor. Det beror på att vi är duktiga på att utveckla och producera saker som andra länder vill köpa av oss. Tyskland till exempel köper saker av oss för 115 miljarder, Norge för 120 och Storbritannien för 90 miljarder kronor. Och när andra länder konkurrerar genom att pressa löner väljer vi en annan väg. Svensk teknikindustri och svenska produkter är omtyckta för att vi håller hög kvalitet och agerar för en hållbar miljö. Vår industri är känd för att vi har bred, djup och modern kunskap. Väldigt många av Sveriges alla arbeten kommer från det vi kallar för teknikindustrin. Arbeten som CNC-operatör, automationstekniker och svetsare, men också produktutvecklare, industridesigners och tekniska säljare. Arbeten som kräver en teknisk utbildning. Så grunden i svensk ekonomi och anledningen till att vi har det rätt bra här uppe i norr är att vi har en stark teknikindustri med världens bästa medarbetare. En del blir lite förvånade över det här och tror att Sverige slutat med produktion och bara köper in varor från Asien. Så är det alltså inte. Svensk teknikindustri minskar inte, utan förändras. Den har både blivit modernare och effektivare. Och idag är den starkare och intressantare än den någonsin varit. Men teknikindustrin behöver alltid fler kompetenta medarbetare. Så om du är intresserad av ett yrkesliv i en framtidsbransch, gå in på teknikcollege.se och läs mer om vägen till ett arbete inom Sveriges teknikindustrier.